Då kör vi igen. Ja, Sigström. Tummen upp. Är det som du inte blir om? Kommer senare? Jag har inte fått något meddelande om. Ta ett med om. John Lemberg, vad är det du ska fira nu då? Seriesegern till Superligan. Är det det? På Södertorm. Härligt. Ska höra om Magnus har något tal här. Är det inte dags? SS... En SSL-skål. Lagkapten ta ordet. Man får hålla sig still så att alla får först. Han har spelat. Det är klart. Lasse, vi väntar in alla. Vill man nu? Bra säsong. Notan, nöjd? Ja, jättenöjd. Det är det. Det är skönt att ha fått tagit steget upp igen och få vara med och spela Superligan i en gång till. Jag har gjort det förut. Det var, jag spelade ett år med Fornudden, så att oj. Det här ska bli riktigt skoj faktiskt. Kul! Äntligen med Sundsvalls lag då. Ja, det här blir nog det sista jag gör i min innebandykarriär, så det är otroligt skönt och jävligt skönt för det här gänget. Härligt! Sjukt bra lag och sjukt bra grabbar. Kul! Jävla kul! Grabbar, ha alla! Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Vi har kämpat otroligt hårt för det här i alla fall, men nu är det äntligen klart. Det är det största jag har varit med om i min idrottskarriär. Jag hoppas att det är många av er som känner så också. Och vi kommer ha grymt kul nästa år, det ska ni veta. Va? Och det är sista gången vi kan ta ett fyrfaldigt leve för den här säsongen. För nu spelar det ingen roll om vi torskar tre matcher till. Härligt. Nu kör vi ett fyrfaldigt leve för Superliga-platsen, den lever! Hurra! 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 Bära!